Hör Herrens ord i den gammaltestamentliga läsningen på palmsöndagen. Vi hör de heliga orden från andra Mosebok. Mose sade till folket: i 7 dagar skall du äta osyrat bröd, och på 7:e dagen skall en Herrens högtid firas. Under de 7 dagarna skall man äta osyrat bröd. Inget syrat skall man då se hos dig, och det får inte finnas surdeg hos dig någonstans i landet. På den dagen skall du förklara för din son: detta gör jag på grund av det som Herren gjorde för mig när jag drog ut ur Egypten. Det skall för dig vara som ett tecken på din hand och som en påminnelse på din panna, att Herrens undervisning skall vara i din mun. Ty med stark hand har Herren fört dig ut ur Egypten. Vi hör också dagens epistel från Filipperbrevets 2 kapitel, som också får bli predikotext idag. Var så till sinnes som Kristus Jesus var. Fastän han var till i Guds gestalt, räknade han inte tillvaron som Gud så som segerbyte, utan utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt då han blev människa. Han som till det yttre var som en människa ödmjukade sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Därför har också Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn, för att i Jesu namn alla knän skall böja sig, i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna Gud Fadern till ära, att Jesus Kristus är Herren. Vi hör också dagens evangelium från Johannes evangeliets 12:e kapitel. 6 dagar före påsk kom Jesus till Betania, där Lazarus bodde, han som Jesus hade uppväckt från de döda. De ordnade där en festmåltid för honom. Marta passade upp, och Lazarus var en av dem som låg till bords med honom. Då tog Maria en flaska dyrbar äkta nardusolja och smorde Jesu fötter och torkade dem med sitt hår, och huset fylldes av doften från oljan. Men Judas Iskariot, en av hans lärjungar, den som skulle förråda honom, invände: varför sålde man inte den här oljan för 300 denarer och gav åt de fattiga? Det sa han inte därför att han brydde sig om de fattiga, utan därför att han var en tjuv och brukade ta av det som lades i kassan som han hade hand om. Jesus sa det då: låt henne vara. Hon har sparat denna olja för min begravningsdag. De fattiga har ni alltid ibland er, men mig har ni inte alltid. En stor mängd judar fick veta att Jesus var där, och de kom dit inte bara för Jesus skull, utan också för att se Lazarus, som han hade uppväckt från de döda. Då beslöt översteprästen att döda också Lazarus, ty för hans skull lämnade många judar dem och trodde på Jesus. Nästa dag hade folk i stora skaror kommit till högtiden. När de fick höra att Jesus var på väg in i Jerusalem, tog de palmblad och gick ut för att möta honom. Och de ropade: Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn, han som är Israels konung. Och Jesus fann ett åsneföl och satte upp på det, så som det står skrivet: frukta inte du, Sions dotter, se, din konung kommer, ridande på ett åsneföl. Hans lärjungar förstod inte detta från början, men när Jesus hade blivit förhärligad kom de ihåg att just detta var skrivet om honom och att man hade gjort så med honom. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn, låt oss be. Giv oss, o Gud, din ande god, som på din väg oss leder.
upplyser, styrker, håg och mod och nådigt oss bereder. Att vi ditt ord må rätt förstå och oss därefter ställa så att ditt namn alltid helgas. Amen. Han var till i Guds gestalt. Så läste vi i dagens epistel. Han var till innan han kom hit ner till jordens lidande och död. Och med ärendet att själv lida och dö för var och en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. De allra flesta av Nya testamentets evangelier och brev berättar om Guds sons liv på jorden. Hur han gick här bland människor, hans möten med människor. På ett fåtal ställen får vi besked om hans tillvaro före hans ankomst till jorden och dess fortsättning när han efter sitt korta jordeliv med döden på korset, uppståndelse och himmelsfärd är utom synhåll in till den dag då han kommer åter och alla knän skall böjas för honom. Han var upphöjd innan han kom, upphöjd, men han sänktes ner hit från sin upphöjda tillvaro hos Fadern och den heliga ande. Och här nere, när han kom ner i detta mörker, upphöjdes han först på korset och därefter på grund av Guds välbehag över den fullbordade försoningen. Upphöjdes han för tid och evighet till platsen på Guds högra sida. Därför har han också fått makten att hålla dom. Och han är som domare, som vi har hört i slutet av dagens epistel, igenkommande till att döma levande och döda. Och alla knän ska böjas för honom den dagen. Även de knän och de hjärtan som inte böjdes för honom här i tiden. Vi ska höra något om detta under ämnet människors uppfattningar om Jesus och tillvaron. Och vi ska dela det ämnet i två delar. Den första delen säger vi då den oomvända människans uppfattningar måste korrigeras för att det ska gå väl i domen. Det måste ske här i tiden. I kristna sammanhang borde det vara självklart att Bibeln, den heliga skrift, är vår källa för kunskap om tillvaron, vem Jesus är och varifrån han kommit. Det kan inte oomvända människor vara med på, utan man söker få kunskap om tillvaron på alla möjliga andra sätt. Jesus, han blir i den förklaringen inte en sådan som har kommit av evighet, utan han blir bara en i raden av denna jordens människor. Visserligen ofta erkänd som en god människa eller kanske till och med som en profet. Men där stannar det. Och om jorden vi lever på säger man att vetenskapen ger beskedet som vi ska hålla oss till. Men den levande guden som världen och vetenskapen inte vill räkna med ger i Johannesevangeliet och på många andra ställen det sanna beskedet. Och detta enkla besked stöter sig oomvända människor på eftersom världen lever i en lögn. Och i en falsk tro och att på egen hand komma fram till sanningen om tillvaron och menar sig ha fått en rätt uppfattning om Jesus. På den yttersta dagen ska alla människor som har haft denna falska tro tvingas ner på knä. Men de kristna böjer sig redan nu för ordet som i Johannesevangeliet säger. I begynnelsen var ordet,
Genom honom har allt blivit till som är till, och utan honom har inget blivit till som är till. Vidare säger ordet: Gud har nu i den sista tiden talat till oss genom sin son. Honom har han insatt till att ärva allting, och genom honom har han skapat allting. Han kom ner hit av evighet och uppenbarade Guds vilja och genomförde Guds verk, då han, sin fader lydig i allting, ända in till korsets död, har fullgjort en försoning mellan Gud och människa. Att vår tillvaro, som många människor tänker, skulle vara begränsad till ett antal år på jorden, det motsägs av Jesus i hans tal om yttersta domen, där han säger till de frälsta, det vill säga de som blivit böjda för honom, att de får ta i besittning det rike som står tillrätt åt dem från världens begynnelse, medan de dömda måste gå bort till evigt straff i en tillvaro som är mycket värre än vad helst ont du kan leta upp i den här världen. För den är tillredd åt djävulen och hans änglar allt sedan djävulen kastades ner hit till jorden. Vi har läst i dagens epistel där aposteln Paulus skriver att Kristus Jesus var till i Guds gestalt innan han kom ner hit. Ja, han var till före världens begynnelse. Ja, han var till när det i urtiden uppstod en strid i himmelen och Satan kastades ut därifrån och nu är verksam här i världen som är i den ondes våld. Kristi tillvaro, den var präglad av den eviga härligheten under Fadern. Men så var där en som satte sig upp emot Fadern och han fick en skara med sig. Det utkämpades en strid i himmelen som sedan skulle fortsätta på jorden. Guds son av evighet, han avstod från den härlighet han hade i Guds gestalt och utgav sig själv hit till detta mörker. Och han kom hit för att, som han själv säger till Pontius Pilatus de där sista dagarna innan korset, ja, sista dagen innan han skulle korsfästas, att han skulle vittna om sanningen. Och vi kan säga att han förföljde den utkastade djävulen, lögnens första, ner hit då han blev en människa för vår skull. Ja, därtill är jag född, säger han. Han som av evighet är, han blev också född till människa i tiden. En av oss, dock utan synd. Att han är född hit från en evighetstillvaro, det är ju obegripligt för oss. Varken detta eller världens skapelse kan vi förstå på vanligt sätt. För det gillar inte världen som tror på sitt förnuft. Hur förstår de kristna då, de som är omvända? Genom tron förstår vi. Genom tron förstår vi, läser vi i Hebreerbrevet 11. Det erkänner inte den oomvända och otroende världen. Vi förstår genom vårt förnuft, säger man. Och därför finns det ett vi och ett dom som världen inte gillar. Världen gillar inte den tron som är på den enda sanna guden som kunskapsväg. Men Gud välsignar dem som tror på honom. Och sonen säger vid den yttersta domen: Kom, ni min faders välsignade. Och så säger han ju långt dessförinnan och innan han står vid korset: Skall väl människosonen när han kommer åter
finna tron på jorden. Den bestämda tron på honom. Det är inte frågan om vilken tro som helst som världen vill ha det till. Där man säger var och en blir salig på sin tro. Så är det icke. Människosonen kommer att finna allehanda tro när han kommer på jorden. Men den stora frågan är om där finns omvända människor. Den tro som besegrar världen. Den seger som handlar om tron på sonen och ingen annan. Ja, han talar innan den yttersta domen medan han vandrade här. Han steg ner hit för att tala till oss. Och vad säger han då under det år han gick här? Han var till det yttre som en människa, läste vi. Ja, och han talade som en människa, som en av oss. Men samtidigt står det ju, ingen har någonsin talat som den mannen talar. Han var till i Guds gestalt, men kom hit ner och talade mänskligt språk så att syndafallets människor förstod hans språk till viss del och stötte det ifrån sig. För de förstår inte vad han talar om. För han sysslar inte huvudsakligen med det som oomvända människor ägnar sitt språk till. Allt Jesus, Guds son, talar och gör under de korta år han gick här på jorden präglas av evighetssinne. Det handlar om andligt och evigt liv. Också när han använder jordiska bilder eller spetsar till den jordiska människans tillvaro med att säga: sök först Guds rike. Det är det huvudsakliga ärendet som man ger till människan. Sök först Guds rike. Hans stora offer som vi särskilt under faste och påsktid får begrunda. Det är ett offer som har med evigheten och tillvaron där att göra. En helig Gud har offer krävt och offer fått, sjunger vi en sång. Och det är detta Guds offer av sin son som öppnar porten till en salig istället för en osalig evighet. Det är ju därför vi sjunger i sången: snart är nådens dag förliden och vi får ej flera bud. Vad är det för bud? Först och främst är det ett bud, ett tillrop om att komma till honom i tid och bli böjda med våra hjärtan här i tiden. Kom, ty nu är allt redo. I dagens evangelium, som vi också har hört något ur, har vi hört hur skaran av lärjungar började prisa Gud för alla de kraftgärningar de hade sett. Välsignad är han som kommer, konungen i Herrens namn, frid i himlen och ära i höjden. Men några andra blev irriterade och ville ha tyst på dem. Jesus säger: om det tiger kommer stenarna att ropa. Och när de sedan kom in i Jerusalem möttes sällskapet av hosianna-rop och glada människor. De vet inte att Jesus dessförinnan, när han fick se staden, grät över den. Och han sade: tänk om du idag hade insett också du vad som ger dig verklig frid. Ja, Jesus, han menade ju att den frid som han kom med, det var den människan behöver. Frid med Gud. Den frid som inte är av denna världen, men är Guds frid genom det utgjutna offerblodet framburet inför den helige guden. Men folket förväntar en frid av denna världens lag, en världsfred. Och en konung ville de ha,
av denna världens lag. Men så blev han korsfäst. Och han blev korsfäst för att skaffa oss den frid som inte världen har, men den frid som består. Den människa som korrigeras och blir böjd inför hans kors har fått en annan verklighetsuppfattning än den som råder i världen. För det andra och sista ska vi säga något mer om människors uppfattningar om Jesus och tillvaron. Och då ska vi betona att genom omvändelse och tro på Jesus blir en människa korrigerad. Han var till i Guds gestalt, har vi hört. När han steg ner hit la han av att visa denna gestalt. Han kom så som en enkel människa. Han var så som en av oss. Och vi är väl i högsta grad enkla människor. Det finns några som menar sig vara för mer än andra. Men inför Gud är vi alla lika. Bara glimtvis lät han denna sin himmelska härlighet skymta fram. Med sina lärjungar var han ju en gång på förklaringens berg. Det står att hans ansikte lyste som solen och hans kläder blev vita som ljuset. Det varade inte länge. De fick en glimt. Ofta var hans person glanslös, men hans gärningar vittnade om den makt som inte gränser vet. Vad händer med en människa som blir omvänd till Jesus? Vi kan med skriftens beskrivning av människans natur sedan syndafallets dag säga att den skapade människan blev genom djävulens nedkastande hit i syndafallet till i djävulens gestalt. Han var till i Guds gestalt, men djävulen som blev nedkastad hit, han förde in människan i sin gestalt. Men kan bli återförd till Guds gestalt, inte i sig själv, utan genom tron på Kristus alena, han som var till var till i Guds gestalt. Men Jesus var det ju så att han var en människa som vi, dock utan synd. Med oss är det så att den människa som genom Guds ande blir förd till omvändelse och tro, det är fortfarande en människa med synd, men som genom tron likväl inte får sin synd tillräknad. Och det är en stor skillnad. Att leva i och tillräkna synden, då är man under fördömelsen. Men att leva så som en syndare och ej få sin synd tillräknad genom Kristi blodiga offer och tron därpå, ja, det är det förunderliga. Att han som kom hit ner för att göra om intet djävulens gärningar, han kan göra dessa om intet på ett underligt sätt. Vi kan ju tänka på ökenvandrarna som blev ormbitna. De ville bli av med sina kännbara ormbitt. Och det vill väl vi också, om vi är uppriktiga. Men vad skulle de göra? Och vad skulle Gud göra? Ja, Herren Gud säger att de ska se på kopparormen. Och vi översätter det till Nya testamentets språk. Se på Jesus, trons hövding och fullkomnare. Det som ligger i detta se, det är omvändelse och tro. Trots allt du märker hos dig själv, trots allt det fördärv som kommer fram både nu och då, så är genom Kristus och tron allt väl.
för den som kommer till honom då han säger: kom, nu är allt redo. Men märk då och känn med smärta din synd, ty för den han korsfäst är, sjunger vi en psalm. Han som var till i Guds gestalt, han kom ner hit och tar sig an den människa som i syndafallet och fortfarande är bortvänd från Gud efter djävulens exempel och gestalt. Guds vrede över denna djävulens gestalt får sitt högsta uttryck på den människa som hänger på Golgata kors. Där är Guds vrede i sin högsta potens. Där är det inget annat än den eviga döden som blir lagd på honom, din och min ställföreträdare. Och det är det han har gjort för dig. Han har gått i ditt ställe. Han utgav sig själv och till det yttre blev han en människa. Han tog även syndafallsnaturen på sig med alla dess utbrott, som du märker. Han bar våra synder i sin kropp upp på korsets trä, står det. Det låter förnedrande i den människas öron som anser sig vara god, men inte alls har tagit emot sanningen om sig själv. Det vill säga vad Guds ord säger om den skada som syndafallet medfört. Vi kan då tänka på vad Jesus säger till de judar som det står hade satt tro till honom. Ni har djävulen till er fader. Det var alltså i djävulens våld. De menade något annat. Det står att de trodde på honom. Men vad var det för en tro? Och domen över dem gäller inte bara dem. Deras tro var i högre grad en tro på sig själva än på honom alena. Vad som saknades hos dem, säger Jesus, innan de har börjat hitta på undanflykter. Han säger till dem: om ni förblir i mitt ord är ni verkligen mina lärjungar, och ni ska då förstå sanningen, och sanningen ska göra er fria. Ja, deras tro på Jesus, som det står, det var av det ytliga slag som inte tål sanningen om sig själva. Den att de i verkligheten var i djävulens tjänst med alla sina förmenta fördelar av att vara Abrahams ättlingar. Nej, Jesus dömer ut dem så som varande i det ondas våld. Genom omvändelse och tro blir en sådan människa korrigerad. Och vi har hört att det måste bli en korrigering vad det gäller vår egen uppfattning om oss själva. Vi har inget att berömma oss av inför Gud, utan tvärtom. Allt vi har i oss själva blir vi utdömda med. För så är det med vår onda natur. Det är som i skriften heter köttet. Och det varar inifrån och ända ut. Men så kom det genom Kristi ord och ande in en annan ande i den förödmjukade och böjda människan som förlorat allt hopp till sig själv. Och det står att denna ande och köttets ande ligger i strid med varandra. Och så kommer det att förbli intill den sista dagen. Och denna strid som uppstår genom omvändelse och tro, den skulle inte ha börjat ske om ingen sådan omvändelse hade börjat. För med denna förändring följer en inre strid. Och denna strid är han med i, som med sin ande kommer till den jagade och utblottade människan med sig själv och talar till den människan: jag har blivit utgiven i döden
för din frälsnings skull. Så som det var med honom, att hans gudsgestalt oftast var dold här nere, så är också hans omvända lärjungars nya människa fördold. Men det är i långt högre grad, eftersom som vi i motsats till Jesus är under syndafallsnaturen hela vårt liv. Så var det inte med honom. Han fick ta den på sig under en stund då han fick så svår ångest att han svettades blod inför det som skulle gå över honom. Men vi har med denna natur att göra hela vårt liv. Och därför pågår det en strid i hela människans liv. Och likväl står det att en gudsmänniska är under skapelse av den helige ande för att vara efter Guds likhet. Vem kan tro detta? Att det skulle ske utan strider? Nej, det ger Guds ord tydligt besked om. Där Guds ande är inkommen, där är det strid in till döden. Att korrigeras från otrosnaturen till Guds naturen, det är inget som står i en människas förmåga. Han vill döda för att föda oss på nytt till ny gestalt, sjunger vi en psalm. Och alla människor som blivit omvända och fått öppnade ögon har med aposteln klagat på sin onda natur. Vad jag vill, det gör jag inte. Och det jag inte vill, det gör jag. Men sker detta uttalande på ett nonchalant och likgiltigt sätt? Nej, det är det lidande som följer av att inte längre vara likgiltig för synden i naturen. Syndens dagliga plåga, och likväl denna plåga hindrar inte att en ny människa växer till då denna plåga driver till Kristus alena och blir böjd inför honom. Det är Guds vilja med dig och mig, han som kom ner hit till jorden och blev lydig in till döden på korset. Han drar sig inte heller för att komma ner i det mörka människohjärtat och där inpränta korsets hemlighet. Jesus Kristus är kommen i världen för att frälsa syndare, bland vilka jag är den främste. Ja, och det talas samtidigt i Nya testamentet om en gudsmänniska. Och vi läser ju av Paulus i hans andra brev till Timoteus. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse och till fostran i rättfärdighet, för att gudsmänniskan ska bli fullt färdig, väl rustad för allt gott verk. Den andra människan som går här samtidigt, den gamla naturen, den ska dödas. En människa som är Kristus blir upphöjd till den himmelska härligheten. Det är en så fostrad människa. Ert liv är nu fördolt med Kristus i Gud, skriver han. Ja, han är upphöjd och sitter på högra sidan om Guds tron, igenkommande till att döma levande och döda. Där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. Amen. Lovad vare Gud och välsignad i evighet, som med sitt ord tröstar, lär, förmanar och varnar oss. Hans helige ande stadfäste ordet i våra hjärtan, att vi inte må vara glömska hörare, utan dagligen tillväxa i tro, hopp, kärlek och tålamod in till änden och bli saliga genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen.